Ja, Lars-Göran Bengtsson, kommunalråd i Svinarp. Är vi igång nu? Vi är igång nu. Ja. Vad har du för hälsning här från Comec till de som inte är här idag? Ja, det är, var fan är ni kan man ju säga. Det är, Comec-mässan är ju ett väldigt bra tillfälle att... Det är många människor här man bara träffar en gång om året. Och det är ju kul att träffa dem igen. Sen finns det vissa som man kanske inte vill... Ja, vissa som man kanske hade klarat sig utan. Men det, så är det inom politiken. Det är vissa som är bra och vissa som är det. Men det finns ju så mycket inspiration att hämta på detta ställe. Och vi pratar ju mycket om ekonomi. Naturligtvis är en stor grej just nu. Svinarps kommun går ju själv med förlust. 5 miljoner förlust. Och vi har ju då ett åtgärdspaket som vi har satt ihop där vi ska försöka få ihop de här miljonerna. Bland annat genom att till exempel sätta myntautomater i kaffemaskinerna på kommunen. Vad tänker du, hur mycket sparar ni på det? Då kommer ni att dra in kanske en 15 000 på ett år. Så att det är ju en långsiktig plan. Att, sen försöker vi sälja av saker på blocket.se. Svinarp, gamla parkbänkar och lite utrustning från sjukhus, gamla kanyler, bänkar, olika sådana saker. Och vägbulor har vi också sålt. Vi har sålt en vägbulor till Lycksele kommun för 12 000. Den har inte hämtats upp ännu, men det är på gång. Hallå! Hallå, jag är en folkpartist från Högernäs. Jävla idiot. Ja, så att vi har ju då många åtgärder vi försöker göra. Vi försöker även blanda in de gamla i detta. Vi har börjat sälja annonsplats på rullatorer och gåstolar. Och så att varje 70-åring finansierar sig själv helt enkelt. Nu för tiden. Så man drar in pengar och så står det då ja, att Lennart han är sponsrad av Risifrutti och Alvedon. Eller någonting. Kan vara något annat. Behöver inte vara just dem. Men jag vill inte göra reklam i onödan. Men... liknande. Läkemedel är ju populärt bland gamla. Så vill de gärna ha glass och godis för de som har tänderna kvar. Så det är olika saker vi tipsar om här på Comec-mässan. Saker man kan ta tag i. För det är ju ett stort problem detta. Att vi går så mycket med förlust. Det är klart man kan lägga ner en skola va? Och gå med 10 miljoner vinst. Men då får man ju problem med alla elever. Jag hörde att ni ändå har utvecklingsprojekt på gång. En ny stadsdel eller vad är det? Ja, precis. Jo, vi har ju ett projekt som heter RUFS, regional utveckling för Svinarp. Som där ett stort led av detta är att vi ska bygga en sjöstad i Svinarp. Och det har ju varit ett problem för Svinarp. Vi har inget hav. Ja, vi har ingen sjö heller. Men det är liksom en sumpmark. Som ligger, inte sump blir så negativt. Men det är ett ställe där det finns näckrosor och mycket vacker natur. Där ska vi försöka bygga lägenheter och lite kaféer och sånt va. Om vi får med oss man jävlarna i Miljöpartiet, ja du vet hur det är. Man kan inte bara ha en bra idé, man måste ge dem något också. Något miljöskit. Så va? Ett pågatåg kanske? Nej, det vill vi nog inte ha. Vi har haft omröstningar om detta. Vi har haft en folkomröstning i Svinarp på en pågatåg. Och vi vill inte ha det för det kommer så mycket slöder från Malmö. Så att det har vi tackat nej till faktiskt. Vi hade ett förslag om att ha ett pågatåg men att det skulle bara gå på ett håll. Men då fick vi problem på andra hållet. Var skulle det komma från och så vidare. Så att, nej. Sen har vi håller på att lansera med en översiktsplan Svinarp 2038. Där det ingår en multiarena i Svinarp där man ska kunna spela fotboll, handboll, basket, stora konserter och dart och minigolf. Nu är det så att den kommer bli för dyr så vi får ta bort fotboll och handboll. Och, så det kommer bli en arena för minigolf 2038. Okej, så men, då kanske det blir Comec där då, 2040 eller? Ja, varför inte? Jag vet inte hur gammal är du, 2040? vi går runt med rullatorer båda två kanske. Så att jag får se, jag kanske aldrig får uppleva detta själv. Men jag håller tummarna, Comec, gärna får komma dit. Men vi börjar bli större i Svinarp, vi fick vår första hemlösa förra veckan. Så att det är vi glada för. Okej, ja. Tack för att du kom tack hit. Tack så mycket, ja. Är vi klara? Yeah.